Klockan har ringt. Vi har ett resultat och det ska förmedlas nu i detta program Idol 2010, Sveriges största musiktävling, fredagen den 29 oktober. Den som måste lämna oss tyvärr är... Det är Daniel. Daniel har sjungit färdigt. Geir sjunger vidare och får fira sin födelsedag med Idolfamiljen. Daniel får åka hem till sin familj. Geir, det hållet, stort grattis. Daniel, det här hållet, en stor kram. Och en liten avslutning. Titta på den. Vad är det som gör att det skapar sådana känslor hos dig? Att sjunga? Ja. Det är responsen. Jag sjunger inte om ingen vill höra mig. Jag tror Konst har gjort det igen. Fy fasen! Daniel! Vilket lyft! Ja. Riktigt bra. Lyft. Ja, alltså. Det var verkligen alltså. Det var en höjdare. Ja, alla går vidare. Falsett. Helt fantastiskt. Stort plus i kampen. Wow, Daniel! Inte visste jag att du hade en sån power i rösten. Stort tack, stor applåd till Daniel. Kom fram. Give him a hug. Daniels tid i Idol är över. Det här programmet går mot sitt slut. Efter oss så kommer eftersnack.